vackert. Långa fina tag. Inte pressa för då gör det ont. Var väldigt noga med sig. Ser du? Men gud vad den drar. Så innan jag åker till Monica ett par dagar innan så tar jag lite. Vad säger Monica då? Är det här godkänt? Nej, du får absolut inte ta mer en gång i månaden i alla fall. Men det tar ju allt det här lösa. Ja, men visst är det bra. Och det skär ju inte av som om man misslyckas med en kniv. Men det är också mycket hänger på att du drar de långa fina tagen då va? Att du inte hackar det här, du vet, som man gör med kniven. För kniven använder vi ju på ullen, men man får ju vara jätteförsiktig så inte den skär över håren. Vi är alltså en här ska vi köpa. Hon ser helt förstörd ut. Det här känns inte. Hon hatar allt vad pälsvård heter. Men visst är den bra?